Vi är ju snart framme. Det var regnigt och trist på vägen, men nu börjar det ordna till sig. Var är ön? Var ön är? Den är långt bort. Ja, ja, omnöja, ja, den är långt bort. Det är mycket som måste packas. Mycket som fan. Mycket som fan. Man ska ut på öja. Vi ses efter helgen. Ja. Ja. Hej. Hej på här. Nej. Lågvatten, då är bryggan bra, bra långt ner. Ungefär som i Tåsjön när man har en brygga. Det var en 40 minuter att åka ut hit, tror jag. Från Vega. Och inte för att det är så mycket folk på Vega, men här är det ännu färre. Mycket trevligt. Vad ska vi göra nu, Håkan? Fiska. Vars? Ute på havet. Härligt! Ah. Snygg! Härligt! Alltså Håkans dag må vara skitbra. Och den är verkligen rosa. Himla tur att Ida har fått 40% av Petra och Walter. Bubbles! Bubbles! Med systrar i bakgrunden där någonstans, ja. Skål! Skål! Och så är det bruna egentligen som man tar ner. Vilken idrott brukar du... Vad stod det? Vilken idrott brukar den lättaste ballen? Den enda bofasta här ute på Omnöje Svein, Sverres bror. Så jag ska gå och säga hej till honom. Nej, där är han. Du ska åka till... Ett Brasöj. Brasöj med båt, men det är bara 20 minuter. Ja, det är ett kvarter. Ja, ja. Ett kvarter ungefär. Med hurtigbåten in i Sannisjön, ja. Och det är en timme? Ja, knappt. Knappt en timme. Tre kvarter, ja. Ja. Det är Sannisjön, ja. Ja, just det. Och blir där nästan hela veckan. Ja, jag kan göra på onsdag. Onsdag, ja. Då, och vi åker hem på onsdag. Men vi åker... Nu åker vi till Näs. Ja, ja. Eller på Husöja. Ja, och så är vi där till på onsdag. Ja, väl, ja. Ja. Ja, ja. Så vi ska dra till Vega idag? Ja. Ja väl. Jag gör det. Akkurat, ja. Ja, men god tur. Ja, det. Bara hilst jag ner. Ja. Var det fyra stycken? Nej. Ja, det är två barn och kona. Ja, så. Ja väl. Det är... Vilken trevlig liten paddeltur. Jättefint. Jag var runt hela ön. Nu sätter vi nästa man i båten. Ja. Här. Ja, vi har ju packat allt.
Är du redo, Håkan? Ja. Ja. Allting är förslutet i plastsäckar, men jag tror att det inte kommer behövas just idag, för det kommer bli en lugn och fin tur. Hur ska vi åka, kapten? Ja, vi är där uppe någonstans. Så ska vi åka. Vänta, ska vi se. Var är där uppe någonstans, och så ska vi åka igenom där. Och så... Tillbaks på Husöja och Vega upplevelseferie. Det har inte tät så bra. Skärvär som vi är på. Måste ju vara ett av de mest fantastiska platserna på jorden. Det är så jädra vackert. Och puttinuttigt. Perfekt! Nu ska vi äta lite lunch. Bara titta på utsikten här och rena Skansen-miljön. Jag undrar, brukar vara folk här, men Ejdersäsongen är väl över, så då har väl de sista åkt hem. Här skulle jag kunna tänka mig att bo. Åtminstone ibland. Men vad är det man håller på att göra där? Ja, där ute. Ja. Det är någon, någon fisktorp. Kolla, där näst, det är skitlångt. Håkan, det ser lite svårt ut. Rensingar. Hallå? Ja. Går det bra? Det går ju fint det här. Fina fisken som fina vi spelar fisken. Oj, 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 så fina fisken. Åh, den luktar gott. Det är en fin kväll på Vega. Som vanligt. Där kom det. Detta ska bli gött. Ja. Det finns ju något för alla på Vega. Medan vi tar och åker ut och fiskar och guppar, så tar Ida och Håkan och går Vegatrappan. Går bra? Ja. Det är jättejobbigt och kallt. Oh la la. Oj! Wow! Det här var ändå ganska coolt. Ja. Okej. Thank you.
Vad sa du, Håkan? Jag har aldrig någonsin i hela mitt liv varit så här trött i mina ben. Vad händer med benen? De skakar. Ingen kan äta samma sak. Så Valle, vad äter du? Ärtsoppa. Ärtsoppa. Ida? Krabba. Håkan? Fish and chips. På torsk. Och Johannes? Torsk. Rökt makrill. Ja, men nu var inte sämst. Ja, sviterna efter vegatrappan. Går det bra, Håkan? Nej. Nej.